Välkommen till Gemensam Framtids webbsändningar. Det är den femte sändningen som vi gör det här på prov nu och ser att det faktiskt ger ett bra resultat. Vi har över 1700 visningar. Och om du har missat något av programmet så kan du titta på de här i efterhand på YouTube. Då kan du söka upp det här så får du med alla sändningar som har varit hittills. Idag så kommer fokus att ligga på kanske en av de hetaste frågorna i Gemensam Framtid just nu. Och det är kyrkoledarfrågan. Vad som händer i den och hur det går till och så vidare då. Om du har någon fråga nu under det här programmet när du sitter och tittar på det, så kan du skicka den frågan till live@gemensamframtid.se. live@gemensamframtid.se. Eller på Twitter på gfram eller så i chatten som du ser i bildskärmen just nu. Och den som vi ska grilla lite extra när det gäller ledarskapsfrågan idag, det är Ann-Sofie Lassell som är ordförande för Gemensam Framtid. Och jag heter Anders Marklund, jag är en av processledarna i det här. Ann-Sofie, du är ju den senaste ordföranden. Du valdes ordförande för kyrkokonferensen i juni och har satts in i arbetet på nytt efter något år som du har varit borta tidigare. I styrelsemötet på SVF i augusti, som var det första för hösten, så fanns på dagordningen kyrkoledarfrågan med. Mm. Yeah. Hur har den hanterats av styrelsen? Jag skulle vilja backa lite grann till bildarmötet i juni, där det ju fanns på dagordningen från början val av kyrkoledare, och så presenterades det hur man hade jobbat med frågan under förra året med en nomineringsprocess under hösten 2010. Men att GF-styrelsen valde att lägga fram ett förslag att vänta med kyrkoledarvalet till nästa konferens i maj och skicka frågan med ett ansvar då till den nyvalda kyrkostyrelsen. Så när vi möttes för höstens första sammanträde i slutet av augusti så var den frågan med att behandla. Och vi tog upp då hur vi ska hantera frågan om kyrkoledarval och förbereda det så att det ska kunna ske ett val under konferensen, kyrkokonferensen i maj, Kristinebergshelgen 2012. Mm. Vid det här mötet då så samtalades naturligtvis om den här frågan under en period och en ganska lång period. Men vad beslutade ni då? I korta drag så beslutade vi så här att dels så fanns ett antal nominerade personer som nominerades förra hösten, ungefär 25 personer. Och vi beslutade att kontakta alla dem igen för att ställa frågan: står du till förfogande för den här processen? Och är du därmed också beredd att vara offentlig med ditt namn? För det var ett stort önskemål om en större öppenhet i processen. Och dessutom så la vi upp en planering för höstens arbete, utsåg en rekryteringsgrupp på 6 personer ur styrelsen och la fast en tidplan som siktar mot att vi ska kunna presentera ett förslag till kyrkoledare runt årsskiftet. Okej. Redan runt årsskiftet alltså så kommer ett förslag från GF-styrelsen, Gemensam Framtids kyrkostyrelse, på kyrkoledare. Den här rekryteringsgruppen då, består den av både de som blev nyvalda i styrelsen och sådana som har funnits med ett år? För att i styrelsen så finns det ett antal ledamöter som sitter kvar sedan förra året. Mm. Det är flera som har funnits i den tidigare GF-styrelsen som nu finns med i kyrkostyrelsen. Ja, det är en blandning av personer som har varit med i den processen förra året och som också då är nya i sammanhanget. Mm. Sen vet jag att styrelsen utan oss tjänstemän, av förklarliga skäl, det är ganska naturligt att vi tjänstemän inte är så involverade i den här frågan. Men ni hade en dag, en hel dag omkring ledarskapsfrågan. Vad var det för någonting? Mm. Vi möttes en lördag för 2 veckor sedan för att prata just frågan om ledarskap. Inte frågan om vilka personer, utan hur tänker vi kring ledarskap för den nya kyrkan, Gemensam Framtid? Och det var ett väldigt värdefullt samtal som är en utgångspunkt för det arbete som vi går in i tillsammans med de personer som har sagt sig stå till förfogande. Och bland annat så ett resultat av den dagen är att vi har som ambition och för
som utgångspunkt att jobba med ett gemensamt ledarskap. Att föreslå val av en kyrkoledare och två biträdande kyrkoledare som tillsammans gemensamt utgör en ledning. Mm. Då, när ni har kommit fram till detta och så har ni hört av er till alla de här som har nominerat rad 25-tal, så har det utkristalliserats ett antal namn som vi har kunnat se och läsa och läsa om och så vidare. Kändes det liksom som att det var svårt för folk att bli offentliga, eller var det andra orsaker, tror du, som gjorde att man inte hängde på? Jag tror att dels så, det har gått ett år sedan den här nomineringen var. Mm. Och jag vill säga det också, att det är möjligt att nominera fortsättningsvis fram till mitten på november. Så en församling som känner att när det fattas någonting här, vi ser ett annat namn som vi skulle vilja se, de har chansen att skicka in ett förslag. Ja. Var skickar man det? Då kan man skicka det till kyrkoledare@gemensamframtid.se. Okay. Men det viktiga då är att man tillfrågar personen. Är du beredd att stå till förfogande i den processen? Och är du beredd att vara offentlig med ditt namn? Mm. Och det var det, precis den frågan vi ställde till de ungefär 25 personer som tidigare var nominerade. Mm. Och av dem så fanns en hel del då som av olika skäl inte var beredd att gå in i en sån process. Mm. Och därmed inte heller offentliggöras. Nej. Det är ju samfundsfördelningen. Mm. När det gäller de 9 nu då som finns som officiella namn just nu. Jag får då och då, eller vi får då och då frågan. Ja, men det är ju ingen baptist bland de här. Och då är det så att bland de 25 så fanns personer från alla våra samfund. Även baptister. Men av olika skäl finns det ingen som har ställt sig till förfogande så här långt. Sen kan ju tillkomma personer då utifrån möjligheten till att nominera ytterligare. Mm. Så fram till 15-16 november så har man chans att nominera. Ja. Och det som händer nu då, det är att, hur går processen vidare då? Mm. Vi har planerat att ha samtal, kallar intervjuer kanske, med de som är, står till förfogande. Det kan behövas ett eller flera samtal. Sen kommer den här rekryteringsgruppen att titta på de samtalen, vad som har kommit fram, hur vi ser utifrån den profil som har tagits fram och också lite kring personliga egenskaper och erfarenheter som vi vill ska finnas med. Sen hoppas vi att vi ska se en mindre grupp som vi bjuder in till ett samtal. Om det är de här 3 som ska föreslås eller om det är några till som bjuds in till ett samtal som vi hoppas ska kunna vara offentligt med teknikens hjälp i början på december. Ja. Kommer det samtalet dessutom att, kommer man att kunna gå dit och som publik och vara med? Ja, det hoppas vi. Att det både blir möjlighet att vara med men också att kunna titta på och följa på en webbsändning. Ja. Är det givet, om man nu tänker sig ett tredelat, eller en kyrkoledare med 2 biträdande kyrkoledare, är det givet att det är ur de här 9 eller övriga nominerade som man hämtar de här 3? Ja, det är vår utgångspunkt. Mm. Det skulle kunna finnas möjlighet kanske för kyrkostyrelsen att tillfråga någon ytterligare. Mm. Men utgångspunkten är utifrån nomineringar. Ja, vad bra. Då vet vi det. Mm. Ja, och jag tänker så här att det finns ju ganska mycket frågor omkring det här med kyrkoledarfrågan och den biten för vår kyrka och vårt samfund. Och jag tycker att man, när du ser det här och du har funderingar och frågor, jag tycker att du ska ta chansen att skicka ett mejl till någon i kyrkoledningen, någon av oss i kyrkoledningen. Ställa frågan som du har, så ska vi försöka ge ett bra och relevant svar på den här frågan utifrån vad vi kan ge just nu då. Har du någonting annat, Ann-Sofie, som du känner är viktigt att ta med i den här frågan nu, så här idag? Ja, en viktig del. För den här processen. Be för dem som har sagt sig stå till förfogande att kunna vara tänkbara som kyrkoledare eller i kyrkoledaruppdraget som biträdande. Be för oss som ska jobba med det. Mm. Jag tror att det är oerhört viktigt att vi hjälps åt att hitta
Guds ledning i den här frågan, liksom i alla andra. Vi ska avsluta det här programmet som är kanske lite kortare sändning än vad som är normalt, och vi ska avsluta det med att be. Och jag tänker faktiskt på ett bibelord som Paulus ger i Filipperbrevet. Där säger han så här: be om kärlek, insikt och urskiljning. Och jag tycker det är viktigt. Jag tror att den här frågan är väldigt viktig, att vi hamnar rätt som kyrka. Och det finns en grupp som jobbar med den här frågan intensivt, och vi behöver lyfta fram dem, precis som Ann-Sofie säger. Och de är 9 just nu då, om det är något annat som tillkommer. Vi behöver bära dem i bön och våra förböner, att det får hamna rätt det här för vår kyrkas skull. Ska vi be tillsammans. Tack gode Gud att även den här frågan får vi lägga i dina händer. Vem du har utrustat, vem du vill resa upp, eller vilka du vill resa upp som ledare för vår kyrka, Herre. Vi ber dig att vi ska vara lyhörda för vad du har tänkt, för vad du har menat i den här frågan. Vi ber för gruppen som jobbar med kyrkoledarfrågan nu. Att du ger dem kreativa tankar och att du ger dem inspiration i frågan, Herre. Och vi ber för de här 9 personerna som vi vet står till förfogande nu. Om det är någon mer som kommer att finnas till förfogande framöver, så lyfter vi upp dem inför dig nu och ber om din välsignelse och ditt beskydd över dem i deras tankar. Tackar dig för att vi får lägga hela den här kyrkofrågan, den här nya kyrkan, i dina händer. Och be om din rika välsignelse över alla detaljer i det här. I Jesu namn. Amen. Vi brukar säga så här, att det är många bollar i luften just nu när det gäller kyrkan och gemensam framtid. Och de faller ganska fort till marken. Så var med och be för hela den här processen. Och särskilt just nu då kyrkoledarfrågan. Nästa vecka är det en ny webbsändning, och den är nästa tisdag, och den är 15:00. Och då kommer det någonting nytt intressant i frågan. Jag önskar dig en trevlig vecka och en bra dag. Tack så mycket.